Wait. Dele Alli. Nice turn. And with the volley. And with the goal. Dele Alli var för några år sedan världens bästa wonderkid. Men idag, vid bara 26 års ålder, har han gått till Sydkorea. Egentligen har han inte det, för det är Lingard. Men det är typ samma spelare ändå, så vi kommer låtsas att han har gått till Seoul. Så idag ska vi se om jag kan rädda Dele Allis karriär. Vi ska börja i FC Seoul och försöka göra honom till en av världens bästa spelare. Och målet är att försöka vinna en Ballon d'Or med honom. Det låter omöjligt, jag ska inte ljuga. Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy. Det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Men så vi börjar i Sydkorea. Jag vill dock inte stanna en sekund där, så vi sätter upp Dele Alli på övergångslistan direkt. Även om Dele Alli är lite washed up, så måste vi ändå vara väldigt kräsna när det gäller vilken klubb han ska gå till. För vi har inte så lång tid kvar. Varför får vi inga bud på honom? Vi får bara bud på alla koreaner. What? Det jag inte visste var att detta karriärläget är tydligen jätterealistiskt. För ingen klubb ville köpa Dele Alli. Well, det blir att spendera säsongen i Sydkorea. Jag var så redo på att byta klubb. Jag hade packat alla resväskor och jag var vid dörren. Men nu visar det sig att vi måste stanna i Seoul. Vi slösar bort ett år här av Dele Allis karriär. Men det är så det är. Om vi får bud i typ december, då är jag beredd att gå. För jag vill inte slösa bort karriären här, high key. Åh, nej. Det blir dags att simulera denna säsongen i Korea. Han har fortfarande inte plus en. Bror, det här är så oroande faktiskt. Okej, första matchen. Vi kommer bara snabbt simulera denna för att se. Kan vi få en mål? En assist, Dele Alli. Han gör mål. Ett mål. Vi förlorar, men ett mål ändå. Nu simulerar vi. Säsongen börjar trögt för Dele Alli. Han lyckades knappt få några mål och assister. Som tur är så har jag ett lifehack. För som ni ser, om vi går in på utvecklingsplanen kan man ändra hans position till cam. Efter vi hade ändrat det började han äntligen bli bra och göra en massa mål. Han gjorde så många mål att han vann månadens spelare i koreanska ligan, men fortfarande bra. Mitt i säsongen nu, jag sa att jag ville åka härifrån så snart som möjligt, men Dele Alli är 77-ratad. Vid det här laget så har han gjort 15 mål och 5 målpassningar på 23 matcher. Det är i koreanska ligan, men fortfarande. Som ni ser så köpte jag några spelare. Jag köpte Canales, jag köpte Bufal och han Zeiss. Nej, de var arbetslösa. Vi spenderade 0 kronor förutom min lön. Men nu, vi är typ nästan klar med denna säsongen. Vi har en månad kvar och jag vill härifrån. Jag tror att när vi kommer in i nästa säsong så kommer vi inte kunna byta jobb eller säljas till någon klubb. Så vi får kolla på det nu. Som ni ser så leder Ajax efter ny tränare. Och det är så här jag gör i såna karriärlägen där jag byter klubb, som Bergvalls karriärläge och Jökeres karriärläge och så. Jag går in i C-lediga klubbar och sen om den klubben vill anställa mig, då säljer jag Dele Alli i så fall till den klubben. Det är såklart inte alltid att den klubben som vill köpa Dele Alli finns, men det gör det nu i alla fall. Ajax vill ta oss. Det där är så sällsynt, för jag har bara varit tränare i koreanska ligan. Så det är konstigt att Ajax kollar på liksom den här säsongen och säger ja, han ska coacha en av världens bästa lag. Så vi skriver på för Ajax. Hej då Seoul. Ja, ingen aning, jag vet inte ens vad vi vann eller någonting. Och nu ögonblickligen, på direkten nu, går vi in till övergångslistan. Jag tänker inte ens kolla någonting. Vi går in och köper Dele Alli direkt. Han är bara värd 11 miljoner. Mannen, var inte han värd typ 70 miljoner för några år sedan? Förmodligen var han det. Och sådär, Dele Alli för typ 13 miljoner. Man, och vi är tillbaka i Europa. Det är nu, det ser ljust ut nu, ärligt talat. Och säsongen är lite annorlunda här från Sydkorea. Så jag antar att... Oh, säsongen har precis börjat. Oh my god, Dele Alli, det blir ett långt år för honom utan någon vila. Men, så är det. Så Dele Alli blir såklart cam direkt. Och nu, vi bara simulerar direkt, mannen. Och i dessa videorna får jag spela en match per säsong. Alla andra matcher måste simuleras. Och jag tror att vi är framme där vi måste använda den spelade matchen. By the way, Dele Alli, månaden spelade. Wow. Vi är i april och som ni ser, vi är framme vid finalen av den nederländska kuppen. Men vi är också i Europa League mot Brighton. Jag vet inte om det är kvartsfinalen, semi eller någonting. Jag vet inte riktigt vilken av dessa matcherna vi borde spela. Vi har redan spelat bortamatchen där vi vann, där vi spelade lika 2-2. Så hemmamatchen känns som att vi borde vinna den. Så vi kanske borde spela finalen för att säkra att vi vinner denna. Orange Becker.
for sure, for sure. Nu kör vi. Dele Alli, by the way, 79 rated. Det är så synd, för han går upp så långsamt. Han har dock haft en bra säsong. Jag är ganska säker på att det går liksom exponentiellt. Så det kommer gå snabbare och snabbare, förhoppningsvis. Tills han blir typ 32. Då kommer han bara gå ner i rating. Så innan dess måste vi försöka vinna allting. Okej. Okay. Taylor Vercentimit, by the way. Oh my god, vänta, va? Vänta, den här killen är actually cracked. Jo, Dele Alli här. Oh, hans dribblingar är jättegoofy. Men vi tar det, ett mål. Nice. Dele Alli, oh, det där är så bra. Vet du vad, jag tror inte ens att vi behöver spela den matchen actually. Efter det så gick vi och vann den nederländska cupen och ligan. Två troféer för Dele Alli. Vidare till nästa säsong. Men den här säsongen sög direkt, för vi blev av med vår bästa högrytter. Så vi behöver köpa en ny, och jag vill ändå handla lite faktiskt. Jag har favoriserat några spelare, som ni ser, kolla, där är jag, där är jag, där är jag, där är jag. Om ni inte vet vad detta handlar om, jag har lagt upp en video där jag spelar som mitt eget karriärläge. Så missa inte den om ni inte är dumma. Först Jadon Sancho, också lite av en fallen wonderkid, som jag kanske hade velat ha i laget faktiskt. Så vi försöker köpa honom, vi får se. Jurgen Timber, bara 23, men liksom han är ändå 81 rated. Så om vi får de två så är det jättebra. Så vi lyckas köpa Sancho och Timber. It's going down, jag kom precis på, vänta, Timber kom väl från den här klubben för att börja, han gick från Ajax till Arsenal. Ja, det är helt, jag tänkte inte på det, men han är tillbaka. Och vi har simulerat oss till april nu, i slutet av april, och kolla matcherna vi har. Vi har Europa League, jag är ganska säker på att detta är kvartsfinalen, och såklart finalen av den där kuppen igen. Jag menar, vi måste vinna kuppen, eller? Jag tror att jag vill spara min spelade match till senare. För jag litar på att vi går vidare i Europa League. Vi vinner kuppen igen, så enkelt. Gjorde Dele Alli mål? Nope. Sancho, by the way, han är 88 rated. Jag sa att han var washed up. Jag hade helt fel, men han är en världsklassspelare. Men nu, det är borta matchen mot Sporting. Det jag räknar med, alltså vi spelar 3-3 på hemmaplan. Det känns inte jättebra. Jag räknar med att vi vinner denna, och sen så ska jag spara min spelade match till typ finalen. Fast det här är kvartsfinalen. Sporting har väl bra lag. De har Gyökeres och allt. De har fem backs. Nej. Ajax, är detta möjligt ens på bortaplan? No way we goat. No way we goat. Vi vidare till semin igen. Det här går så bra just nu. Och i ligan så är vi etta och solklar etta. Vi kommer vinna denna ligan 100%. Eller Fortuna S. Ja, det kommer vi göra. Okej, så semifinalen mot Lazio. Okej, det här kan bli spännande. Det är hemmaplan, så det betyder att vi kommer simulera den. För att det är större chans att vi vinner den oavsett liksom. Taylor skadad, men vi vinner 2-1. Okej. Ska jag spela den här matchen nu? Det är det som är frågan. Jag menar, jag tror att jag är tvungen. Jag tror att, alltså, vi hade kunnat spara matchen till finalen. Men jag tror... Okej, vi spelar den. Jag menar, när vi spelar dem, det är ju obviously inte garanterat att vi vinner, men... Alltså, det är det typ faktiskt. Ja, även om det är världsklass. Det här, det är för enkelt just nu. Eins. Det handlar om att ta risker. Herregud, jag fick nästan hjärtattack. Så det är dags för finalen och vi kommer möta Marseille. Det är inte ens jättebra. Marseille är inte så svåra. Men innan vi spelar den här matchen så måste vi såklart kolla och se om det finns några lediga jobb. Det är bara Skottland. Det är ganska svårt att hitta jobb i början av säsongen. Jag har gjort såna här videos ganska mycket, så jag vet att det är svårt att hitta jobb i början av säsongen. Men i slutet av säsongen är det väldigt, väldigt lätt. Men med det sagt också, kan vi få något sista innan? Oh, no way. Det är nu de bra kommer. Det är nu de riktigt, riktigt bra kommer. Lite konstigt att Chelsea inte är med och försöker köpa honom. Kolla, han har dreads. Chelsea, köp honom. Om vi tänker strategiskt, Juventus har väldigt bra mittfält. Väldigt, väldigt bra mittfält. Inter, sådär. Det är ganska decent. Jag menar, Napoli har väldigt bra mittfält också. Milan har inte jättebra mittfält. Men de är också femma. Vi söker hos Inter och så får vi se hur det går. Men nu är det dags att spela denna Europa League-finalen mot Marseille. Men de har inte bra lag, eller? De har inte bra lag, eller? Oh
Men det sagt också, vi vinner såklart Edith Wiese. Och din treble för Ajax, mannen. Nej, Dele Alli, du har levererat. Jag ska inte ljuga för dig. Och nu har vi också fått svar från Inter. Och de vill anlita oss. Jag menar, vi måste Haiki ta det. Inter är så bra. Vilka stats fick Dele Alli denna säsongen? 17 mål, 10 målpassningar som Cam. Jag menar, Bergvin fick bättre, men han är anfallaren. Kolla dessa statsen. Och dessutom, han är snart 82-ratad. Det är så sad att säga det faktiskt. Men vi movar uppåt och vi kommer att ta Inter. Dele Alli till Inter, here we go. Vi har anlänt i Italia och det här är laget vi har. Inter har riktigt fint. Vad gör Wilson här? Och in med Dele Alli såklart. Vi behöver direkt, okej, jag får köpa några nya spelare såklart. Och vi måste ha en ny målvakt istället för Sommer. Är 82-ratad 36-årig Sommer det bästa Inter har? När de har 160 miljoner, for sure, jag tror det. Nu när vi ändå är i Italien, har lite mer pengar och splash och så. Varför inte bara köpa in en Donnarumma? Kontraktet går ut snart ändå. Och sådär. Mannen, vi fick honom ganska billigt. Jag ska inte ljuga. Det är så mycket skillnad när det står så 11 månader kvar på kontraktet. För de vill ha sålt honom så snabbt som möjligt. 75 miljoner för honom är svinbra. Det här är den största klubben vi har spelat med i denna videon. Jag tror vi måste sälja en del spelare för att de inte ska bli arga över att de inte får speltid. Som João Mario och... jag menar typ hela reserven också. Så vi gick och sålde João Mario, Carvalho, Wilson, Sommer och några andra. Och nu var det dags att simulera denna säsongen. Okej, jag har simulerat klart denna säsongen nu. Vi är i finalen av den här italienska kuppen. Men det är allt. För jag trodde att jag kunde vänta med min spelade match. Men det gjorde till att vi förlorade mot Real Madrid 5-1 i kvartsfinalen. Jag trodde att vi skulle kunna ta tillbaka det på något sätt. Men det visar att Real Madrid möter Barcelona i finalen. Och jag har fortfarande spelat min match. Så vi får spela den här i kuppen. Italienska kuppen. Det är inte så dåligt, men vi hade velat komma längre till i Champions League egentligen. Så istället får vi möta Napoli. Och Napoli är inte jättebra. Jag skulle bara möta Real Madrid. Vad tänker jag med, ärligt talat? Till Martinez. Och så vidare. Åh, vilken mål! Det där var tydligen Aslani. Man, han är en kopia av Trippier, eller? Åh, Deli. Deli, Deli. Deli, Deli. Deli, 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 Alli. Yeah, vi behöver inte spela klart matchen. Vi har redan vunnit. Vi har redan vunnit. Mamma mia! Deli Alli är såklart 83-ratad nu. Men han är 30 år gammal. Han gjorde 11 mål och 16 målpassningar. Vilket är decent. Frågan är nu, ska vi stanna här? Eller ska vi gå vidare? Vad finns det för lediga... ja, det är nu vi kommer till alla stora klubbar. Vet du vad? Jag tror ändå att vi skulle vilja stanna i Inter i en säsong till. Och anledningen till att jag vill stanna i denna säsongen 2026 är för att i början av säsongen så brukar det gå snabbare att uppgradera. Som ni ser, 11 veckor kvar tills han blir 84-ratad. Och en intressant faktor också. 84 är det högsta Dele Alli någonsin har varit. Han har aldrig gått över 84 som guldkort. Innan vi simulerar denna säsongen så borde vi köpa någon ny spelare. Och jag tycker laget är jättebra. Det här är jättebra lag. Men om vi måste sälja någon spelare, kanske den här Aslani. Han är bara 24 år gammal. Vi kan nog klämma ut lite pengar. Och vi har liksom, hur mycket har vi? Typ 300 miljoner. Oh wow. Vi köper bara en fantastisk centimeter och byter ut dem. Så vi säljer Aslani och så köper vi Gavi. Japp, yep, han spelar tydligen i Chelsea. Men man kan inte säga nej till en 88-rated 21-åring. Det är fräckt. Men mitt när jag simulerade så blev det Ballon d'Or-dags. I tron om att Dele Alli skulle få Ballon d'Or så blev jag exalterad. Men så visade det sig att det var bara Martinez. Men ändå decent, för det är vår striker liksom. Jag tror att vi måste använda vår match nu. Vi ligger under mot Arsenal i semifinalen i Champions League. Och Dele Alli är 85! Det här är det högsta han någonsin har varit! Mannen Arsenal. Jag menar, Dele Alli gillar inte Arsenal. Det kan han inte göra. Som en Spurs-spelare i säkert typ 5 år. Han kan inte gilla Arsenal. Bra Thuram. Hitta Martinez. Hitta där. Hitta där. Åh, Gavi. Ah!
Nej, är det straff? No way, det är straff! No way! Okej, okay, Ousmane Dembélé tar ner oss. Så han spelar för Arsenal, han spelar verkligen överallt. Dele Alli, vet du vad? Du får straffen. Och sen så bara placer vi den i vänster sida. Yes! Okej, okay, vi så, det här är ett sånt mål alltså. Ja men oh my god, vi tar oss vidare. Eller? Visst tar vi oss vidare. Visst tar vi oss vidare, bra Tchouameni. Oh wow, där gick vår match, vår enda match vi fick spela i alla fall. Vi är i finalen av italienska cupen mot Juventus. De har ett ganska bra lag, men har de bättre än oss? Hohoho! Vi blev två i ligan. Det är inte ens dåligt. Det är inte ens dåligt. Vi kommer två i ligan. Vi vinner den italienska cupen. Men nu i finalen av Champions League så möter vi Bayern München. Hur ser Dele Alli stats ut? 18 mål och 12 assister på 56 matcher. Det är bra för en 31-åring. Att han är 31, det är läskigt. Det är faktiskt lite läskigt. Men okej, okay, vem tar denna finalen? De har bra, de har Jackson, de har Michael Jackson på strike. Jag behöver inte se mer. Vi har vunnit detta. Dele Alli är 31 år gammal nu. Vi borde försöka ta oss till typ Real Madrid, Barcelona, någon av de stora klubbarna, så vi kanske kan vinna en Ballon d'Or och Champions League. Vi tar oss... det är lite förrädiskt att ta sig till någon Premier League-klubb dock. Men om det finns någon klubb som har störst chans att vinna Champions League så är det ju City. Okej, okay. Det är City, jag har Pedri, Rodri och Kovacic i mittfältet. Dele Alli byter ut Kovacic direkt. Okej, okay, vi söker om det. Jag hade velat se typ Real Madrid, men City, och de vill ha mig, nej. Okej, okay. Vi gör det. Det är dags, det är Project Champions League nu. Vad har City för lag, vilken rating är hård? Han är bara 94, jag tror att han skulle vara mycket högre. De har Rodrigo också, Foden 90 rated, alltså klart spelar han. Men den här platsen, den här är för Dele Alli, det är han. De har Dani Olmo på reserven också, självklart har de det. Vad är alltså City? Oljepengar. På tal om oljepengar, Dele Alli mannen, hur mycket kostar han? Vi köpte dem för typ 11 miljoner från Seoul. Och nu är han värt 44 miljoner. Åh nej, Dele Alli vill vara roterande. Det tänker jag inte jag ta. Du ska vara avgörande. Åh nej, han har dåligt självförtroende. Det här är mer realistiskt än vad jag trodde. Men Dele Alli, han är nu en City-spelare. Vem vet, det kanske är här han skulle hamnat egentligen. Vem vet. Jag gick och sålde varenda cam City har så att Dele Alli ska få all speltid han har. Det här är City-laget vi kommer att köra med. Jag menar, vi kan lika bara simulera tills vi kommer till Champions League-finalen, för det är där vi kommer vara. Nu simulerar vi. Vi är i slutet av säsongen. Detta laget är crazy. Dele Alli är 86 rated nu. Han har potential att bli 90. Men vi har ett problem. Kolla, om man går in och kollar på hans utvecklingsplan. Han är 32 år gammal. 49 veckor är det vad det ska ta att bli 87. Men som ni ser, den går bara upp oavsett vilken plan vi sätter på. Och det betyder att väldigt snart, typ nästa säsong, kommer han bara gå ner i rating. Så det här är typ slutet för hans karriär. Och det här är prime i alla fall. Han är äntligen en walkout. Och vi är i finalen av Champions League mot Chelsea! I andra saker som är Premier League så vinner vi den jättebra. FA Community Shield, nej. Men FA-cupen, vi vinner den. Carabao-cupen, vi har en treble. Vi har en treble. Och vi kanske får fyra stycken om vi vinner denna. Vad har Chelsea ens för lag? Nej, de har köpt Vlahovic och Sacha Bowie. Och hela Juventus mittfält ser ut som. Boys! Det är omöjligt, vi kan inte förlora detta. Det är omöjligt att förlora detta. Och finalen skulle börja med det bästa Champions League-finalmålet ni någonsin har sett. Av ingen mindre än Dele Alli själv. Men efter det så känner sig Foden utanför. Han ville vara The Wonder Kid. Så han bara... Vad är detta målet ens? Jag menar, vi kan inte göra något annat än att bara simulera till slutet. Och... Alltså, Dele Alli gör två mål! Vi har en Champions League också. Vi vinner fyra stycken troféer. Det är ingen play of the season. Dele Alli har gjort det i varenda klubb nu mannen. Varenda klubb. Jag gissar att om vi simulerar en hel säsong till i City så kommer Dele Alli bli typ 87 rated. Bara, och sen kommer han gå ner. Men det sagt, vi gör det.
Så ja, vi kom till 2029 och som ni ser, vi är kvartsfinalen mot Barcelona. Och Dele Alli är 89 rated. Han blev 3 rating högre. Jag trodde inte mina ögon när jag såg detta. Men han är 89. Som ni ser nu dock på riktigt, nu kommer han actually bara gå ner. Han är 33 år gammal. Ni ser, det är 4 veckor kvar tills han blir 88 rated. Så han kommer bara gå ner efter detta. Tyvärr, men liksom 89. Men vi simulerar klart säsongen och får se om vi blir sparkade. Oh my god. 6-1 mot Sporting. Men nu får vi se om han kan vinna en sista trofé, en andra Champions League i hans karriär. Oh, no way, no way, no way, ey, ey. Där har ni det, vi vann allting. Säsongen efter, jag menar City är helt, det är helt löjligt alltså. Men det är allting jag har att erbjuda denna videon. Har ni tyckt om denna videon får ni gärna tumma upp den och prenumerera. Tack så mycket till dagens kommentar. Ser ni, Dele Alli, jag kunde fixa den karriären. Ha det så jättebra Europa. Och hejdå.